Nu ska vi titta på hur man gör en riktigt bra källhänvisning med Visual Editor. Och jag tänker lägga till en ny källa till den här meningen som också förändrar meningen lite grann. Jag börjar med att trycka på redigera för att använda Visual Editor. Och här så kommer jag nu ändra till att Siri... Silkung har påträffats i Sverige flera gånger på 1700-talet utanför Koster och i Bovallstrand. Och just den här då som jag tänker lägga till en tillkälla till. Och då placerar jag markören efter där och under den här fliken ner så finns det en förkälla. Där klickar jag på. Här kan jag antingen skriva in en källhänvisning direkt, men man kan göra det lite ännu listigare genom att använda en mall. Och den mallen jag tänker använda är mallen webref. Så jag lägger till den. Och då kan man lägga till olika parametrar. Och till exempel hämtdatum. Det är när jag läste den. Och idag är den 20 oktober 2013. Titel på den här är vad tidningen kallar den. Så jag kopierar den bara. Och URL:en är där vi kan hitta den här. Artikeln kopierar jag bara rakt in. Jag tänkte också lägga till författarens efternamn eftersom det var angivet här. Och förnamnet. Och jag såg också att datumet för den här var 17 juni. Oj, nu missade jag. 10. Och här visste vi dessutom en utgivare, men det var ju Sydsvenskan. Och här ser ni att jag använder syntaxen för att skapa en länk till artikeln om Sydsvenskan. Så det blir en liten service till den som jag ser. Så där gör jag. Och då blir den snyggt formaterad här, ser ni. Enligt Wikipedia-standard. Och jag trycker lägga till källa. Och den dyker upp som en liten siffra där och hamnar med i listan. Klart! Spara sidan. Och en liten förklaring vad jag har gjort så att det är lätt att se. Jag kan granska här så att jag ser att koden har blivit rätt. Och det ser alldeles utmärkt ut så jag återgår och trycker spara. Så där, nu har jag lagt till en källa med Visual Editor.